Hallå kära vänner. Idag ska vi prata om konjunktioner. Det stämmer. Hur känner man igen den här ordklassen? Ja, det är ord som binder samman meningen. Är det bra? Om du vill lära dig någonting så är det bara att fråga för lokaler. Kan du inte förklara lite hur det ser ut? Jo, men det ska jag självklart göra. Ja, nu ska du få höra Viktor ett och annat som kan vara användbart. Mm. Då har jag har några exempel här för dig på konjunktioner. Mm. Ja, det finns ju då och, eller, men. Ja, så finns det ju även samt, för, när, eftersom. Och därför att. Och till sist, om. Något som är klurigt är att det finns samordnade och underordnade. En samordnad består då av två olika huvudsatser, men sen underordnad även kan bestå av bisatser. Här har vi då exempel på en underordnad konjunktion. Häng med till mitt labb! Jävla ärtor. Ja, mina vänner, det är ett om som saknas. Oj. Jag kommer om du lovar.